Hjärtligt välkomna! Vi ska prata räntefonder i det här avsnittet. Det är lite skakigt på börsen och då blir det så här naturligt att man blickar sig kanske och försöker hitta alternativ. Och Räntefonder ligger nära till hands, men alla räntefonder är ju inte lika. Så Därför har jag bjudit in inbitna räntefondsförvaltare, experter på området för att hjälpa mig reda ut det här. Fabian, Henrik från Simplicity Fonder, välkomna! Tack så, mycket. Tack så mycket. Räntefonder. Eh, ni sitter dagligen och förvaltar eh, Simplicitys räntefonder. Och det är så här. Räntefonder är ju ett ganska brett begrepp. Och det finns ju både långa och korta räntefonder. Så Jag tänker vi kan börja där. Eh, vad, vad är liksom skillnaden på en lång och en kort räntefond? En kort räntefond är en fond som investerar i värdepapper eh, med en löptid på upp till typiskt ett år. Ja. Och en längre räntefond är en räntefond som investerar i lite längre, till exempel statsobligationer eller andra typer av värdepapper. Ja. Men Över ett år blir ja. liksom. Skulle kunna... Men finns det någon form av så här övre gräns eller hur lång tid kan man låna ut pengar? Ja, I princip så gör det inte det, utan det finns till och med eviga obligationer utgivna. Men ja. de flesta försöker att ha en genomsnittlig en duration, en räntebindningstid som håller sig någonstans i ett intervall upp till max fem år, kanske i den svenska marknaden. Ah, okay. Men den är ju ganska viktig att förstå. Ett år, korta räntefonder. Eller det är ju genomsnittliga löptiden som jag förstår det. Och sen då långa räntefonder har en längre löptid. Men vad är det de innehåller? Om vi liksom... Det är ju egentligen tre olika risker kan man säga som de innehåller. Ja. Den vanliga egentligen är ju statsobligationer, men i dagsläget när räntorna är så extremt låg så har det blivit lite mindre intressant för att skapa avkastning. Sen går man ju på det här som heter bostadsobligationer och den sista delen är egentligen företagsobligationer då, eller företagsrisken. Ja. Det är där man har högst risk i Och Det här är ju jätterelevant för mig som investerare att förstå skillnaden. Statsobligationer, generellt sett mycket lägre risk. Du lånar ut till en stat, svensk eller tysk eller amerikansk. Mm. Uh, men du får inte så jättebra avkastning heller. Det beror ju på vilken stat du lånar ut. Till exempel i Grekland så får man ju väldigt, väldigt mycket betalt. Men i USA ja. och Sverige som du säger så är det ju väldigt, väldigt låg avkastning. Men i Grekland är det ju också risken därefter. Exakt. Ja, så då är ju alternativet bostad eller företagsobligationsfonder. Mm. Men vad är det ni som förvaltar? Och ni förvaltar ju primärt och företagsobligationsfonder. Mm. Vad är det man kollar på? när man eh, kollar på lån till företag? Då tittar man ju på hur pass kreditvärdigt eh, bolaget är, det vill säga hur stor är sannolikheten för att de ska kunna betala räntor och betala tillbaka obligationen till oss som investerare. Ja, just det. Och Baserat på hur pass kreditvärdigt det här bolaget är, hur pass stabilt det är så får man en varierande avkastning. De ja. bolagen som är väldigt trygga behöver inte betala en så stor premie i förhållande till en statsobligation medan de som har lite högre risk får betala en mycket högre premie. Alltså en högre ränta till oss som investerare. Just det. Så att man kan nästan säga att ni är lite pessimister. Ni vill försöka säkerställa att de betalar tillbaka. medan aktiespekulanter är mer optimister och vill ju se tillväxt. Det är enkelt förklarat. Men så är det. Alltså, vi ränteförvaltare pratar om, om risk och våra kollegor på aktiesidan pratar om möjligheter. Just det. För det är lån det handlar om. Det är det man behöver verkligen greppa när man investerar i räntefonder. Fonden lånar ut pengar genom att köpa obligationer och får in en liten ränta. Så det är därför vi är lite slarvigt kallar det för räntefonder. Men vad är det som påverkar en räntefonds utveckling? För många anser ju att det är lite säkrare och det är det ju generellt sett, en aktiemarknad. Men vad, vad är det som påverkar? Ja, absolut, det är säkrare. För att du vet, i en fond så vet du alltid tiden på placeringarna och du vet avkastningen och du vet oftast risken också. Ja. Så att Det är liksom typ exemplet på hur en fond ser ut. Då. Sen, det som påverkar avkastningen utgår ju från de här ränteläget som är i det landet som man verkar. Som I Sverige så börjar vi på minus 0,5 just nu och sen har man ju en, en, en premie för vilken risk man tar i fonden. Då. Och Det är oftast företagsrisken man får mest betalt för. Ja. Så att Dels den traditionella räntan, då, eller statsräntan och även, även företagsräntan, egentligen, hur den är satt. Ja. men... Om ränteläget stiger, det behöver väl påverka negativt räntefonder? Eller? Absolut. Ja. I ett kort perspektiv så påverkar det ju alla räntefonder egentligen när räntan stiger. Men är du en kort räntefond så har du inte så lång bindningstid på, på räntebaseringen. Då förändras egentligen räntetakten mycket snabbare. Mm. Medan i en lång räntefond där går ju oftast en sån fond ner. Framför allt om man är i stat och bostad. I företags, en företagsobligationsfond som har lite längre löpligt behöver man inte ha den risken just inom ränterisk. Man kan nog ligga väldigt, väldigt kort i ränteduration, som det heter. Så att man inte då påverkas av räntestigningar? Ja. Däremot så då påverkas du då av företagsräntor när de stiger. Just det. Och att riskpremien ökar för den typen av, av investeringar. Så för att orientera lite då. Om jag nu vill placera i alternativ till aktiemarknaden. Om jag nu vill parkera pengarna i så säkert som möjligt så är det korta räntefonder. Och helst då kanske mot statsobligationer. Problemet är att du får inte så där jättemycket avkastning. Korta räntefonder med företagsobligationer är ju också relativt säkert och båda påverkas inte så där jättemycket av stigande räntor. Men företagsobligationsfonder kanske kan få lite mer avkastning. Men det finns ju alltid en risk givetvis. Men förhoppningsvis så kan man få in lite mer avkastning. Det stämmer. Och de långa räntefonderna. Statspapper. Där kommer det att påverkas negativt om räntan stiger ja, men. Mm. Medan långa räntefonder med företagsobligationer som underliggande kanske inte behöver påverkas lika mycket. Det beror på lite grann varför räntan stiger och räntan stiger för att vi förväntar oss att den ekonomiska tillväxten ska ta fart. Och man tror att centralbankerna ska höja räntan så kanske det sammanfaller med att utvecklingen för företagen faktiskt är bättre och då kommer vi också att betrakta dem som mer kreditvärdiga och därmed också så behöver de inte betala så hög premie för att låna pengar. Ah, okay. Bra. Bra förtydligande! Men om vi ska försöka summera det då någonstans. Det finns olika typer av räntefonder och man behöver som investerare ha koll på vad är det underliggande jag får. Och, och vad, vad kommer det påverkas? Räntan påverkar, ja. men risken också. Okay. De ut. Ja, risken kallar vi egentligen kreditkvalitet. Och man kan dela upp det på två delar. I vår mm. marknad så kallar vi någonting som heter investment grade, som är de bolag som har högst kreditvärdighet. Då. Ja. Och så finns det ju det som heter high yield också. Så där tycker jag man ska kolla på, hur mycket fonden har av andel i investment grade. Så Desto mer investment grade, desto lägre risk i en företagsobligationsfond. Ja. Men, och samma gäller ju då att... Eh, mer risk ger ju potentiellt högre avkastning. High yield. Det, det säger ju att det är en hög eh, direktavkastning eller eh, ränta. Men det finns ju alltid en risk att bolaget inte kan betala sin skuld. Och, mm, precis. Då, då förlorar ju faktiskt räntefonden. För det behöver man förstå, att räntefonder är ju inte utan risk. utan Du kan ju alltid förlora pengar när du investerar i det. det ska, eh, så är det. Som i alla tillgångar. Men den är jättebra. Förstå kreditrisken. Finns det någon eventuell mer risk? i fonden som man behöver ha koll på eller känna till? Ja, alltså det mm. kan ju finnas i vissa fonder valutarisk också. Om ja. man köper eh, obligationer som är utgivna i någon annan valuta än svenska kronor som jag misstänker att de flesta svenska placerare gör mm. kan ju påverka, fonden påverkas av svängningar i valutakursen också. Det kan ju faktiskt påverka ganska mycket i en räntefond med tanke på att ränteläget är så lågt som det är idag. Då får valutan stor inverkan. Sen skiljer sig ju en ränteplacering väldigt, väldigt mycket från en aktiebasering framför allt. Jo, och då tänker jag på likviditetsrisken. Eh, räntemarknaden är ju en telefonmarknad. Eller Numera är det mycket chatt också, självklart. Då. Men det är lite längre till affären, lite mer man måste prata och lite sämre likviditet kan det vara också ibland. Så den bör man ta hänsyn till också. Just det. Hur duktig förvaltaren faktiskt är. Mm. Och, och, att den, och att den är lite mer analog, om man får säga det. Ja, jajamän. Bra! Stort tack Fabian och Henrik för att ni kunde ge oss lite mer ljus på räntefonder. Och jag vet att det uppskattas till våra lyssnare, för när det är lite osäkert på börsen så vill man givetvis ha full koll på vilka andra alternativ som finns. Och vill man lära sig mer om er fond som ni förvaltar och Simplicity-fonder så kan man givetvis kolla in i länken som vi har i beskrivningen till det här klippet. Och med det så vill jag ju att ni ska få igång diskussionerna. Är räntefonder intressant? Har det en plats i din portfölj och känner att du har fått svar på dina frågor? Eller är det fler saker du får, du funderar över så får vi helt enkelt göra uppföljningar på det här. Jag säger tack så mycket och jag säger tack att ni har tittat. Tack själv!